Jaha, då kör vi igång då. Du har skrivit här att du kanske dricker lite för mycket. Ja, eller alltså, jag ska ju inte kalla mig för en alkis, men visst har det hänt att man har fått några blackouts. Okej. Det har inte hänt någonting under dina blackouter som du ångrar? Någonting som har gått snett? Nej, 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 nej. Alltså, jag kanske har vaknat upp på lite konstiga ställen, men... Vad fan var det där? Va? Såg du? Nåväl. Du skriver också att du har lätt för att bli arg. Ja, men vad hände just? Det var ju en... Det var en... Vadå? Inget... Jo, men visst, alltså jag kan ha lite kort stubin ibland. Står här att du har svårt att kontrollera dig när du blir arg. Har det lett till någonting allvarligare? Nej, absolut inte. Alltså, det kan hända att jag svär för mig själv eller slår näven i bordet typ, men liksom... Håller jag på att bli galen? Det är en galen värld vi lever i. Vad gör du med mig? Kan du släppa ut mig? Kom igen, öppna då! Du ska få gå. Du har sagt ditt nu.